Varmt välkomna hörni till ett soldränkt Malmö. Jag befinner mig utanför Care Off här, en fantastisk cocktailbar som verkligen sticker ut i det här med att ha tänkt igenom varje steg. Baren är inne är enligt mig den mest genomtänkta baren som har byggts på svensk mark i alla fall. Och vi ska träffa Stefan Forsberg som är en av grundarna här, och han ska ta oss på en liten tur och visa hur han har tänkt någonstans. Välkomna. Tack. Här har vi Care Off, en av Malmös bästa cocktailbar. Detta är en bar som jag startade för 3,5 år sedan, som ligger lite i utkanten av Malmö centrum. Det är en väldigt unikt byggd bar, och enligt David här är det en av Sveriges bäst byggda barer. Så det ska vi titta på alldeles strax. Jag skriver under omedelbart på just den grejen. Så just nu ska vi börja med att titta lite på vad vi har gjort ute i lokalen. Hela baren är på 74 kvadratmeter, vilket är väldigt litet för att bygga en cocktailbar. Så det vi har gjort till exempel, det är då att vi har vår sprit på hyllan. Så att vi har all vår extra sprit när det tar slut in i baren. Under soffan så har vi allting som har med bygg, allting som har med fotografering att göra. Precis bakom David här så har vi öl och vin förråd, både under soffa och ovan. Och där är det lite burkar ser jag också där uppe, va? Det är en hel massa burkar, så att vi gillar ju mycket experiment. Så där har vi lite shrubs, vi har lite fermenteringar som står. Och bakom där så har vi även vårt torrförråd där vi har sopsäckar och diskmedel etc. Vad är en shrub för någonting? En shrub, det är ett gammalt sätt att man preserverade frukt. Så man tog vinäger och socker, så la man ner frukten för att bevara den. Men idag så gör vi det tvärtom. Att vi använder vinägern som blir lite mer mellow när det kommer till syran, som är lite där skarpa. Och så kan man använda det som en syra i en drink istället. För en uppmärksam här så hör man en hårtork i bakgrunden. Varför gör man det? Det är för att vi har ett lite samarbete här med en barbershop som ägs av Larsson & Lange, som är även mina partners i denna barn. Och det är att vi kör mycket funktioner, både med svensexor framförallt, där någon vill klippa sig och sen köra en cocktailprovning eller en spritprovning efteråt. Så kör vi en kombination, och det är även då att vi har lite mer ljusinsläpp och lokalen känns lite större då. En väldigt liten lokal här inne. Ytterligare en funktion. Exakt, den är genomtänkt. Golvet slås man av direkt man kommer in här. Det är ett fantastiskt golv. Man är innovativ när man öppnar en bar. Så detta här står ute i Bara, ett litet samhälle precis utanför Malmö som har ett tegelbruk. Då stod det på en gagefart, så jag knackade på och frågade om han vill bli med det här teget som stod och dammar. Och han var mer än lycklig, så jag fick köpa det för en billig peng, och så blev det golvet i baren. Så det är mycket lokala inslag. Vi har även då den här lilla tågrälsen som var av namnet bar, kommer ifrån att man hade en bar längst nere på framför baren. Ett fotstöd liksom. Ja, precis. Så det är där ordet bar kommer ifrån. Så den hittar vi bakom salen, precis här bakom när de renoverade upp. Vi kör mycket provningar här, vi kör mycket utbildningar, mycket förkovring, och då behöver man ju plats. Så det här bordet till exempel, det går att vrida så man kan få två stycken långbord. Sen har vi då en projektor som man kan köra på väggen om man vill hålla i utbildning eller seminarier. Precis bakom där så har vi fatanläggningen som är ovanför toaletten, så där har vi ytterligare så här runt om plats sak som man har löst på ett ganska kreativt sätt. Och då har ni en stege på väggen här också. Det har vi när vi ska byta fat. Och sen så har vi då en kedja som vi sätter fast när vi ska dra upp de här 30 liters faten. Det är tungt annars. Ja. Runt om i lokalen så finns det eluttag överallt. Så det är för den som vill ladda mobiltelefonen så man slipper lämna bort sin mobil. Så där finns en bra möjlighet till det. Om man sen går vidare och tittar på baren så vi ska igenom lite fler saker. Men ni har liksom dessa lamporna som är väldigt många förtjusta i. Och det är den. En bästa väns far som har platssättare som har, är lite konstnärlig och kreativ som har tagit fram de lamporna. Vi har även då ett... vi kör enbart sittande gäster i denna baren. Så det är en väldigt avkopplad miljö, vi spelar inte så hög musik. Är det för att ni vill liksom fokusera på servicen fullt ut, eller vad är tanken bakom det? Att vi ska ha framförallt att folk ska kunna sitta ner och prata, att man inte har några höga volymer som är på många andra ställen. Att man hittar ett litet vattenhål där man kan koppla av och föra ett samtal. Så det har vi väldigt mycket lyckats med i denna barn. Det är inte så många som sitter med mobiltelefoner, utan man sitter och pratar som man ska göra i en social bar. Det vi har här nere till exempel, och det är den enda plats som man får lov att stå upp, och det är ett väntbord. Så när man väntar och ska slösa ner så kan man stå här och köra sin första beställning innan man kan slösa ner i barn. Det gillar jag. Det där är snyggt faktiskt. Snacka om att utnyttja en yta som annars inte hade varit någonting. Det är det handlar om i denna barn. Utnyttja så mycket som möjligt på lite plats som möjligt. Ja, det är härligt.
nu är vi snart framme på det vi har väntat på. Yes, vi ska in i hjärtat av Care-Off som är då logistik, vilket gör att vi kan jobba snabbare från beställning tillbaka ut till bordet, aldrig mer än 7 minuter, kvittar hur fullpackat det är inne, vilket är väldigt viktigt för mig. Men vi ska även ha tid att förklara för gästen vad de dricker eller hur vi tagit fram drinken. Så allt det handlar om att man ska kunna jobba så snabbt som möjligt. Så ska vi börja titta på. Men vi börjar med menyerna. De hänger här framme. Så det är väldigt snabbt enkelt att kunna välkomna er gäster och ge en meny. Och ni kan slå ner och börja titta. När vi går vidare sen så har vi ett väldigt unikt kassasystem. Vi kommer titta lite närmare på det strax. Men det kallas för bångar. Och när man bångar någonting så brukar man få en liten papperslapp som man ska ge till personen som ska göra de här drinkarna. Där har vi valt att köra digitalt så vi kan få det snabbare. Vi ser det är mer kontrollerat. Vi kommer titta lite närmare på det alldeles strax. Om vi sen går vidare så har vi en liten servicestation för den som jobbar på golvet ut mot gästen. Där vi har lite liten vask, vattenservering och vinglas. Så man kör allting från denna stationen här. Går vi vidare in i baren har vi våra brickor. Väldigt viktigt. Och sen så har vi våra kära barstationer. Varje barstation är unik för varje bar. Och det är väl någonting som börjar komma i fokus i dagens barsamhälle. Det vi har gjort här kan inte fungera i en nattklubbsbar, men just för denna barn så passar den perfekt. Så allt handlar om att jobba så snabbt som möjligt och kunna stå stilla. Allt i baren går att flytta, så man är vänsterhänt eller högerhänt. Fungerar alldeles utmärkt. När man skakar eller rör den... Är det de här krokarna här? Precis. Så man kan flytta dem och sätta dem var man vill, var man nu känner hur man vill stå och jobba. När man gör drinkar är det väldigt viktigt att kunna städa efter sig och göra så snabbt som möjligt. Därav att vi installerat en fotpedal. Som gör att vi kan sätta igång vattnet, sätta shaken under. Jaha, det är ett system för ni spolar alltså shaken där under kranen? Precis, vi spolar insidan med den här lilla, man brukar ha som en tvätta ölglas. Men den tvättar insidan av shaken och sen fotpedalen utsidan. Ja, det är fantastiskt. Det är jätteskönt att stå och jobba. Vad har ni till vänster där? Jag ser att det är ytterligare en kran. Här har vi en kran som är kokande vatten. Om man då vill göra klassiska drinkar som en Blue Blazer eller värma ett glas som en Irish Coffee till exempel. Det är ju någonting jag hade velat ha i köket hemma, så är det. Nu när man börjar bli lite gammal också så tar det väldigt mycket på axlarna. Speciellt när man gör någonting som kallas för tårskakning. Tårskakning är när man skakar utan is. Så då har vi satt upp en sån här spindelmixer. Så man kan snabbt tårskaka utan att det sliter på axlarna på personalen. Just det, då snurrar den där lilla där, va? Tittar man när vi står och jobbar så står vi och jobbar helt stilla. Så att vi har den spriten vi jobbar mest med i apotekarflaskorna. Så man kan nå dem enkelt. Det är även så att om du till exempel står och rör en cocktail så kan du nå bak till glasen och plocka fram dem under tiden. Vilket gör att du sparar sekunder överallt i denna barn. Många bäckar små. Precis. För ingen vill vänta på en god cocktail, så är det bra. Tittar vi här på väggen så är en av våra viktigaste punkter det är faktiskt en vattenservering. Att man alltid får vatten till drinken. Dels kan ni inte skylla på oss dagen efter att ni är bakfyllda för att vi har gjort vårt jobb. Men framförallt är tanken att man ska dricka mindre, dricka mer kvalitativt och ha en fräsch dagen efter. Ovanför kör vi fatöl. Vi kör alltid en lager och vi kör en gästkran där vi byter faten efterhand. Ovanför där kör vi cocktails på fat. Just nu kör vi en liten Dark and Stormy. Vi kör en liten säsongsdrink med rosmarin och lingon tillsammans med akvavit. Om vi sen går vidare in i baren så har vi då ett gemensam station som vi använder på helgerna. Så att vi har våra två stationer och sen en gemensam där vi kan ha syrups eller förberedd sprit som vi ska använda. Ovanför den har vi en ishyvel. Det där är det snyggaste i hela lokalen. Det var första gången jag kom in här för typ 3 år sedan. Då stod ni och hyvlade is där. Jag hade faktiskt aldrig sett en sån i en svensk bar förut. Så det är någonting vi fick göra, för vi fick inte plats med en krossismaskin i denna barn. Så då fick man improvisera och sätta dem. Ännu en funktion, alltså, det är fantastiskt. Sen har vi då en andra station som är exakt likadant som första. Även där är någonting som inte gäster tänker på, men som jag tänker på med personal, att det ska vara lättstädat. Så att när man är klar för efterpasset att det ska gå snabbt och komma hem också. Så det är allting som är stor balja och allting är utformat som man lätt kan skicka in i diskmaskinen och spela det snabbt enkelt rengjort. Och där ser jag att ni har den här skärmen också, va? Yes, där är vår digitala. Så att när man är klar med ett bord så bara klickar man. Och missar man någonting eller klickar för mycket så kan man få tillbaka. Det är fantastiskt. Alla bara behöver en skräplåda. Den är här under. Den är alltid i alla lådor.
Så där hittar man allt från garniturer till extra verktyg. Så behöver man även hemma också, märker man. Man ska gömma saker och ting. Så är det. Kronan på verket, det absolut bästa med den här varan, det är frysen. Så frysen innebär att vi har glas som står i minus 20 grader. Som är frostade. Skillnaden på det och ett tempererat glas är att om jag häller ner en kall vätska i detta glaset så kommer glaset också vilja ha samma temperatur. Så den drar ut kyla ur drinken. Medan då med våra frostade glas tillsätter vi kyla och drinken håller längre. Det bästa med de där frysarna förutom att de fryser glaset tycker jag är också att det är just fönsterrutor så att man ser det här. Jag tycker det är riktigt snyggt. Det är inte verkligen ingenting man ser i många barer faktiskt. Jag tror vi är den enda baren i världen som faktiskt kan köra i rygghöjd med frysta glas. Annars, om man står i en vanlig bar, då hade frysen varit placerad i mitten här. Jag hade behövt öppna dörren på detta hållet. Böjer man ner varenda gång jag ska ha ett glas, och det blir ett par hundra gånger på en kväll, så det sliter väldigt mycket på ryggen. Så därav att vi har det i rygghöjd istället. Dessutom så matas den här bakifrån precis som en mjölkkyl på Ica. Så att det alltid kallas glaset längst fram. Så att vi hade en frys här nere, då hade jag behövt ha mer avstånd här. Jag hade behövt ha en nisse, barback eller vad man vill kalla det, som ska komma in och fylla på det. Det är svårt att fylla på kallaste glaset längst fram. Så att funktionen är exceptionell och väldigt skön på ryggen. Om vi går vidare in sen så har vi fortsatt med kronan på verket. Det är frysen. Här har vi dörrarna alltså. Precis, så här har vi allting som matas bakifrån. Och där tar man bara en bricka och så förser man in. Så har man alltid kallaste glaset längst fram. Även här är det minimalt med utrymme så att vi har vår diskmaskin. Man flyttar över backen till diskstationen och sen sorterar man upp glasen som är väldigt enkelt. Så man sparar väldigt mycket tid och man sparar på personalen. Om vi går vidare in i köket. Så har vi våra specialbyggda isbehållare som rymmer nästan ett halvt ton is. Är det en maskin också eller är det bara en behållare? Det sitter en maskin 3,5 meter upp i luften, som sagt. Lokalen är liten, vi fick bygga på höjden. Och sen så byggde vi en speciallösning längst ner med en skruv. Så när jag vrider på knappen så trillar isen ner. Är det isoleringsskum runt hela för att det ska hålla kylan? Precis. Så där är nästan 4 cm med isoleringsskum runt hela. Och denna gör även att man spar tid och man får även den fräschaste isen hela tiden. För om man har en toppmata så trillar isen ovanifrån och det är den isen man tar. Så här kör vi igenom isen hela tiden. Även när vi kör events utanför, om man ska ta med sig 200-300 kilo is så går det väldigt snabbt att fylla behållarna. In i köket så är det ett minimalt kök. Vi är väl en av de få barerna som fokuserar mer på baren än vad man gör på köket. Så vi är en bar med ett litet kök istället för att ha en restaurang med ett stort kök och en liten bar vid sidan om. Vi har till exempel verktyg som termoblender där man kan värma upp och blända samtidigt. I och med att man värmer upp så kan man få ut andra smaker, speciellt kanske på granskott eller liknande. Där finns en sous vide som vi använder till vakuummaskinen. Som är gömd nere bakom David här. Och vad har vi här då? Här har vi också en liten portion som man har när man jobbar i bar, men det är ju såklart is. Så nästan 10% av budgeten på Care Off gick till isprogrammet faktiskt. Så vi gör vår egen klaris som vi tar hit och sågar upp med motorsåg och köttbandsåg. Så man kan få en... Det är både funktionellt, den smälter långsammare, men framförallt är det väldigt tilltalande för ögat. Ditt bästa istips då? Bästa istips? Det kommer komma på en crowdfunding om ett par månader, men där hemma, använd mycket is. Is kyler is. Har man inte möjlighet till klaris, GB glassbok, käka glassen, skölj ur den, fyll den med vatten in i frysen, så har man ett stort isblock. En helt vanlig brödkniv går jättebra att skära upp med. Men mycket is, det är det som är hemligheten. Med att göra bra drinkar. Sen har vi något som kallar för salamander, ett grilljärn, för att servera den maten som vi behöver. För att ha vårt tillstånd. Så här ser det ut bak på Care Off. Vi har även en väldigt trevlig hylla. Där vi kan leka runt med olika ingredienser. Oj, det är kryddor alltihop här. Det är kryddor, örter och egentorkat och egenplockat mycket av det. Kan inte du berätta varför det står en O'boy här? Det kändes lite random med alla de här kryddorna vars namn jag har hört
Inte ens hälften. Det kommer till vår kära barchef som är på Karoff som är från Australien som blev kär i O'boy när han flyttade hit. Så han har alltid velat göra en O'boy-drink. Så just nu på menyn har vi en drink som heter Who's a Good Boy. Vilket jag tycker är en av de bästa drinknamnen jag har hört. Nästa är att det är en rombländ som vi kör tillsammans med en fransk apelsinbitter, lite mynta. Och sen kör vi något som kallas för klarifikation på den. Så vi tar mjölk smaksatt med O'boy och kör en klarifikation med citrus som kommer ut klar och transparent. Men väldigt, väldigt smakrik. Så därför har vi vår kära svenska O'boy i baren. Men alltså Stefan, det är ju inget snack om att ni har tänkt till det. Jag tycker alltid att det är imponerande att få liksom en visning av hela, låt mig säga då, baren. Mm. Det är coolt. Man får väl säga att det är en väl genomtänkt bar som lägger ner mycket energi på. Men detta är målet med alla bar i Sverige, att det ska bli på en bättre nivå och bättre för barpersonal att stå och jobba och mer ergonomiskt. Ja, det känns så självklart när du visar runt här det som ni har liksom tänkt till på alla detaljer och liksom, ja, alla finesser som gör att det blir lättare att jobba bakom baren. Det borde vara självklart i varje restaurang, kan jag tycka. Man tycker det, men det är fortfarande väldigt... kompetensen finns inte där på de som bygger baren, eller man tänker inte på vad för typ av drink eller vad man ska servera i en bar, att man faktiskt behöver lägga ner en tid och energi på det. Så att jag hoppas att det inspirerar andra till att göra liknande projekt och att det kommer fler välbyggda barer. Uppmanar du till lite studiebesök här? Ni är alltid välkomna. Vill man ta en egen titt så är ni välkomna. Härligt att höra. Som sagt, det är mitt andra hem, så jag är här väldigt ofta. Jag lägger adressen i beskrivningen här under. Det gör det bra. Men du ska faktiskt få lov att slå ner i baren nu, David, så du kan ta den här härliga drinken på den här härliga sommardagen. Så välkommen fram i baren. Ja, men det är ju fantastiskt. Då slår man ner här. Vi har gjort en skandinavisk bramble. Så när vi kikar in på nästa avsnitt så berättar jag exakt hur ni gör det hemma.